Nu så har vi Anna Röst här och Anna är vår kulturmiljösamordnare. Och Anna ska berätta om två saker. Det ena är en inventering som är genomförd på Årsta slott. Och det andra du ska berätta också lite kort om är att vi har ju fått i uppdrag av fullmäktige er i mål och budget att ta fram en kulturmiljöplan. Och då har du tankar om hur en sånt arbete skulle kunna genomföras. Och det vill du presentera lite kort om. Ja. Varsågod. Vill du att jag står där och... Nej, det vill jag. Vill du själv göra det på egen hand? Ja, som sagt, för då att börja med det här med inventeringen av Årsta slott, en liten kort rapport bara kring det. Det var ju ett uppdrag, det här att göra en ny inventering och en katalogisering av de lösa inventarierna på Årsta slott. Det var någonting som hände under förra året, förra sommaren och hösten. Det var ett uppdrag från Kultur- och fritidsförvaltningens sida så att säga, men det betalades av kommunstyrelseförvaltningen som vi vet, som vi hyr Årsta slott av Tornberget. Och bakgrunden till det här var att det var ganska länge sedan man gjorde en inventering och en överblick över vad som faktiskt finns på slottet och vilket skick det är i. Den gamla katalogiseringen var ganska summarisk och hade några år på nacken, så inte minst utifrån försäkringsvärdet så var det dags att göra ett nytt arbete kring slottet, men också, och kanske ännu viktigare, att få en fylligare bild av vad det som finns på Årsta slott. Vad är det för saker, vad är det för möbler och vad har de för berättelser? Just för att man ska kunna använda sig av slottet och använda sig av alla de här fina sakerna från olika tider som finns där. Och också för att haningeborna då ska få största möjliga utbyte av dem. Så uppdraget att inventera slottet, det bestod i att upprätta en katalog med en fullständig dokumentation i text och bild över alla lösa föremål, alla möbler, all konst, allt löst på slottet, och också göra en värdering. Och uppdraget gav vi till en konsult som heter Rebecka Nerelius, som bland annat jobbat för Statens fastighetsverk. Och utifrån katalogen så fick hon också i uppdrag att både titta över larm och säkerhet. Vad är det en sån här inventering egentligen säger? Behöver man göra några åtgärder på slottet? Men också just den här stora frågan, vad ska man göra med slottet? Hur ska det användas för haningebornas bästa? Och vi fick en rapport av den här inventeringen i december av Rebecka. Och jag tog bara med några bilder, liksom några nedslag så, i vad som finns med i katalogen. Och några sådana där guldkorn som vi blev uppmärksammade på. Återigen, ni känner säkert igen en del här. Det är ju längst till höger, det här uret, den här klockan som står i Fredrika Bremers salong, som är från slutet på 1700-talet. Och där det finns såna här rullar som man kan notera, som fortfarande spelar musik, om man så vill. Så man kan höra autentisk 1700-talsmusik. Det är ganska unikt. Det finns ett fåtal såna här kvar i Sverige. Också något som kanske inte ser så roligt ut på bilden, men längst till vänster hänger det någonting på väggen. Det är en vävd tapet, en gobeläng, som är en del i en svit som faktiskt är från 1600-talet. Och det är också någonting som är både kulturhistoriskt och ekonomiskt har ett väldigt, väldigt högt värde. Vi har mitten här, den långa, långa soffan som är från familjen Bremers tid. Ni vet säkert att slottet byggdes ju på 1600-talet. Och under 1800-talet så bodde familjen Bremer där. Och under 1910-talet så var slottet föremål för en ganska stor renovering invändigt, där mycket nya inredningar tillkom. Så idag så är slottet en blandning av allt möjligt från massa olika tider. Och det är också extra intressant att kunna berätta om för folk som kommer dit, att det finns årsringar på slottet. Jag tänkte också bara visa, just man kan tänka sig att i ett 1600-tals slott så är det här med 1900-talet känns ju lite modernt liksom. Men det är ändå ganska häftigt och ganska speciellt. Den här sängen till vänster, som ni kanske känner igen från tv-inspelningarna, är tillkommen på 1910-talet och är ett uttryck för det här glamorösa och väldigt, liksom, skulle vara väldigt lyxigt och fint den tiden, speciellt på ett slott som Årsta. Och något som är också alldeles speciellt och unikt för slottet är badrummet. Det finns inte så många badrum i original från 1910-talet kvar. Och det är då från golv till tak i kolmårdsmarmor och carraramarmor. Och den här manicken här i mitten, det är en kvartslampa
Det är som en föregångare till solariet som är nästan 100 år gammal. Ser alldeles livsfarlig ut när den står vid badkaret. Och den här duschkabinen till höger är också alldeles unik. Det finns nästan inga sådana kvar idag, men det var höjden av det lyxigaste lyxiga man kunde skaffa sig på 1910-talet. Man kan alltså få vatten kommer från alla håll där när man kan stå där och duscha. Så badrummet på Årsta vill jag slå ett slag för. Vi fick en väldigt fin dokumentation av allting, varenda, ner på varenda lilla penal på hela slottet. Och vi fick också väldigt goda förslag av Rebecka kring hur det här slottet kan användas utifrån inventarierna. Och Rebecka lyfte fram, och vi pratade mycket om det här med skolprogram, att det finns mycket man kan göra på slottet på olika sätt. Det pratas mycket om Fredrika Bremer, vilket är rätt och riktigt, men det finns också många andra historier kring Årsta slott som är väl värda att lyfta fram. Så vi fick ju också liksom bekräftat att det finns mycket spännande där ute och att det är en stor resurs för honom att kunna ha slottet och kunna använda det förhoppningsvis på lite nya sätt framöver utifrån det här. Ja, jag tror att det var det jag tänkte säga om Årsta för nu. Jag kan också säga då som sagt några ord om det här med uppdraget. Att ta fram annat. Finns det frågor när det gäller Årsta slott? Om det är inget, då fortsätter vi.